Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. እዚ ሁሉ ጊዜ ንጎ ነቅርቦ መደብና ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃልዱል ፕሮግራም ናይ Och det här är det dagliga ordet, det är det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet för den här dagen. ኦኬ ሎም ንካፈሎ ካብቶም ዋናን አገደስትን ኣብ መንግስቲ አምላኽ ውጽኢታዊ ሰብ ክትከውን ድሕግዘካ መንገዲ Och dagens ord är en av de viktigaste i Guds rike som gör att du har en person av resultat, inte resultat. ብሙሉኦም ኣብ መንግስቲ አምላኽ ጽቡቕ ውጽኢት ዘምጽኡ ኢድ አምላኽ ብድሕሪኦም ትድግፎም ሰባት ኢድ እግዚአብሔር ዘዕበየቶም ሰባት ኣብዛ መንገዲ እዚኣ ዘለዉ ጥራሕ Och alla som vi ser i Guds rike, alla människor som vi läser i ordet, som vi ser att Guds hand har hjälpt dem att resa upp dem. Och vi ser att den här principen, det är det de har fått och de har lyckats med det i livet. ብዙሕ ጊዜ ናይ እግዚአብሔር ሰባት ነቲ ህይወቶም ዝመጽእ ውጽኢት ንዑ ጥራሕና ንሪዮ Oftast kan det vara att vi ser endast det resultat som de gör, de som tjänar Gud. ናብቲ ውጽኢት ዘምጽኦም መንገዲ ግን ኣይንፈልጦን ኢና Men oftast kan det vara att vi inte känner till den vägen som de har tagit för att kunna komma till det. አቋራጭ ዝበሃል መንገዲ የለን Det finns inga korta vägar i det. ክንክተሎ ዘለና ነገር ናይ ግድን ክንክተሎ ኣለና Och de sakerna som man måste följa, så måste man följa dem. ነፍሱ ወከፍ ካብ መጽሓፍ ቅዱስ ጀሚርኩም ክሳብ ዝሕጂ ዘለናየ ዘመን እግዚአብሔር አምላኽ ልዕል ደበሎም ሰባት För alla, om vi följer från Bibelns tid ända till de som lever just nu, som Gud reser upp. ኩሎም ማለት እዩ Alla de. ኣብ ህይወቶም ዛ ነገር እዚ ኣላ Den här ämnet som vi ska prata om finns i deras liv. ንሱ ድማ ትሕትና እዩ Och det är ämnet ödmjukhet. እግዚአብሔር ንትሑታት ጥራሕ ይልዕል ደብል Och Gud, vår himmelske Gud, reser endast upp de som är ödmjuka. እግዚአብሔር ንትሑታት ጥራሕ ዘይውዳእ ናይ በረኸት ጎደና ደጥፎ Och det är endast de ödmjuka som Gud tar dem, inte hela det här välsignelselivet som han har förberett för dem. እቶም ከይቋረጹ ልቦም ኣብ ትሕትና ዝሕሉ ንዕኦም ከይቋረጸ እግዚአብሔር አምላኽ ይዕብዮም Och de som hela tiden bevarar sitt hjärta att leva ödmjukhet inför Gud, det är de Gud hela tiden reser upp. ትሕትና ስነ አምላኽ ከተረፈስ ከይቋረጽካ ንኽትዓቢ ከም ዝድግፈካ እዩ ዝገብሮ Så ödmjukhet gör till och med att Gud hela tiden hjälper dig uppåt och att ta dig framåt. ብዙሓት ክርስቲያናት ሽግርና ካብ ትሕትና ስለንወጽኢና ኣብ ህይወትና ዕብይ ዘይንርኢ Och oftast det misstaget som kristna kan göra, det är att när vi går ut från ödmjukhetens väg där vi ser att vi inte växer i våra liv. ጎደና ዝኸብደና ዝተረናት መንገዲ ካብ ትሕትና ስለንወጽእ Så varför vägen kan bli hård, varför vägen kan bli svår för oss, det är när vi tar ut oss från ödmjukhet. ብዘይ ትሕትና ትኸይድ መንገዲ ተራርያ En väg så där man går utan ödmjukhet, den är väldigt hård. መወዳእታ ኣኻ ክሳራይ Och slutet av den är förlust. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 5 ጥቕሲ 5 Om vi går till första Petrusbrevet kapitel 5 vers 5. ኣቱም መንእሰይ ከምኡ ነቶም ዝዓቢኹም ተገዝእዎም ኣምላኽ ንዕብያት ይመዓቶም ንትሑታት ግና ጸጋ ይህቦም እሞ ኩላትኩም ንሕድሕድኩም ምእንቲ ክትግዝኡ ትሕትና ተዓጠኹ Och det står så här: liksom ni yngre underordna er de äldre, och ni alla klä er i ödmjukhet mot varandra, för Gud står emot de högmodiga men ger nåd åt de ödmjuka. መን እዮም ብሓቂ ዝግዝኡ Vilka är det som verkligen ger sig helt? መን እዮም ካብ ልቢ ዝግዝኡ Vilka är det som verkligen genuint från sitt hjärta ger sig än åt någonting? እቶም ብትሕትና ዝተዓጠቑ ጥራሕ እዮም Det är de som är rustade i ödmjukhet i deras hjärta. ብትሕትና ዘይተዓጠቑ ሰባት ምግዛእ ንዕኦም ከቢድ እዩ Att ha, om man inte är ödmjuk i sitt hjärta, så är det ganska svårt att underordna sig. መጽሓፍ ቅዱስ ግን ንሕድሕድኩም ምእንቲ ክትጋዛዝኡስ ብትሕትና ተዓጠቑ ኢሉ Och det står så här: för att ni ska kunna leva med varandra, mot varandra och underordna er, så behöver ni ha ödmjukhet. ኣብ ነንሕድሕድና ክንጋዛዛእ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ Det är Guds vilja att underordna varandra. ኣብ ነንሕድሕድና ከይንነዓዓቕ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ Det är Guds vilja att vi inte ser ner på varandra. ፍልጠትኩም ብጽሕናኹም ገንዘብኩም ኣብ ህይወትኩም ዝተገልጸ ናይ እግዚአብሔር ነገር ኣብ ልዕሊ ሓውኩም ሓፍ ክትብሉ ክገብረኩም የብሉን Så allt som är er kunskap, er insikt, allt det gåvor som Gud har gett er, det borde ju inte vara en tillåtelse för att du ska se ner på din broder. ኢየሱስ ክርስቶስ ኣምላኽነት ገዲፍ እዩ መጺኡ Du måste tänka att Jesus lämnade sin hela din gudomliga gestalten och kom till oss. ካብቲ ናይ ኣምላኽነት ክብሩስ ናብ ናይ ሰብ ለበል ይመጺኡ Så han lämnade sin gudomliga gestalt och kom till den mänskliga level. ብኻልእ ኣዘራርባ ኢየሱስ ኣብ ምድሪ ክምለስ ከሎስ ክመላለስ ከሎስ ነቲ ናይ ኣምላኽነት ማንነቱ ንዕኡስ በቲ ናይ ሰብ ማንነት ሸፊንዎ እዩ ነይሩ Så när Jesus Kristus vandrade här på jorden, så fick han den mänskliga delen omringa den gudomliga delen i hans inre. ተራ ዴኮነስ ከም ተራ መስል ነይሩ
Så där han inte var som en noll så kunde man se han som en vanlig människa bara. ካብቶም ኣብ ዙርይኦም ጥቁን ዝነበሩ ሰባት ምንም ታዕሽም ይገብር ነይሩ ልዕሊኦም ኣይከይድን ነይሩ Och om man jämför honom med de som var runt omkring honom så var det inte så stor skillnad. ምስኦም ነብር ነይሩ Han levde med dem. ስለዚ እንተ ዳ ኣብ ልዕሊ ሕዋትካ እቲ ዘለካ ነገር ሓፍ ክትብል እንድሕር ይገብረካ ኣሎ ኮይኑ ካብ ኢየሱስ ኣይትበልፅን ኢኻ Så om de sakerna som du har börjar få känna dig att du är bättre än dina bröder, att du måste inse att du inte är bättre än Jesus. ኢየሱስ ከምኡ እንደገበረ ንሕና ከምኡ ክንገብር ኣይንኽእልን ኢና Eftersom Jesus inte gjorde så ska vi inte heller följa och inte göra så. ስለዚ ትሑት ልቢ ትሑት ኣእምሮ ትሑት አንደበት ይሃልወና Så det är viktigt att vi bygger upp oss ödmjukt hjärta, ödmjukt sinne, ödmjuka ord. እንተ ደኣ ትሕትና ዘየሎ ኮይኑ ናይ ግድን ትዕቢት ኣሎ Så om det inte finns ödmjukhet då är det ett måste att högmoden finns där. ምክንያቱ ክልቲኦም ብሓንሳብ ክኸዱ ይክእሉን እዮም Det är för att båda två kan inte gå tillsammans hand i hand. ጸልማት ምስ ብርሃን ሕብረት የብሉን Det står ljuset har inte gemenskap med mörkret. ትዕቢት ምስ ትሕትና ከዓ ሕብረት የብሉን Och ödmjukhet och högmod har inte någonting med varandra att göra. እግዚአብሔር ግን ንትሑታት ስጸጋ ይብዝሐሎም ኢሉ Men Guds ord säger att Gud ger nåd åt de ödmjuka. ኣብ ህይወትኩም ብዙሕ ነገር ክትገብሩ ዓቕሚ ዝህበኩም ጸጋ ኣምላኽ እዩ Allt det som gör att ni kan orka göra mycket saker för Gud, det är Guds nåd. ስለዚ ንትሕትና ልብኩም ብዝሃብኩም መጠን ጸጋ ከዓ ንዓኹም ክወሃበኩም እዩ Så med det mått ni ger er hjärta in till ödmjukheten så kommer ni få se Guds nåd där också. ስለዚ ኣቶም መንእሰያት ነቶም ሰዓቢኹም ተገዝእዎም ኢሉ Och sen står det, liksom ni yngre, underordna er de äldre. ኩሉ ግዜ ንሰዓቢኹም ትሑታት ኩኑ Var alltid ödmjuka till de som går före er. ብዕድመ ንሰዓቢኹም ተሓትሎም De som är äldre än er åldermässigt. ብመንፈሳዊ ጉዕዞ ንሰዓቢኹም ተሓትሎም De som är äldre än er i den andliga vägen. ንዝመርሑኹም ተሓትሎም De som leder er. ኢየሱስ ጎይታ እዩ መጽሓፍ ምሳሌ 18:12 ከምዚ ኢሉ I Ordspråksboken kapitel 18, vers 12 står det så här. ቅድሚ ውድቀት ልቢ ሰብ ልዕል ይብል ይዕበ ቅድሚ ክብረት ከዓ ትሕትና ትቕድም Det står så här, hjärtats högmod går före fall, ödmjukhet föregår ära. ሪኹም ቅድሚ ክብረት ትሕትና ትቕድም ኢሉ Det står innan ära är det ödmjukhet som går. ብኻልእ ኣዘራርባ እግዚኣብሔር ኣብ ቅድሜኻ ክብረት እንተ ደኣ ርኢልካ መንገዲ ትሕትና ክትሕዚ መጀመርታ ድምህረካ Så om Gud ser att ära är ganska nära dig, det enda han vill är att du börjar gå ödmjukhetens väg först. ስለዚ ምትሓት እንድሕር ዓቢኻ ንክብረት ከዓ ኢኻ ተርሕቓ Så om du vägrar ödmjuka dig, det du gör är att du pushar bort den ärande tiden som ligger framför dig. ምትሓት ተደኣ ቢናት እግዚኣብሔር ኣዳሊልና ዝነበረ ክቡር ኣጀንዳ ንዕኡ ቀልጢፉ ከይፍጸም ነዳናኩ እዩ Och när vi håller oss ifrån ödmjukhet, när vi pushar dem bort från våra liv, det vi gör är att vi puttar också tillbaka det Gud har planerat i våra liv. ዳስ ዋይታ ኣምላኽ ዝበለና ነገር ኣብ ህይወትና ክድንጌና ጅምር Och det är därför vi ser att det Gud har gått in ett löfte för oss i våra liv, att det blir senare och senare, att vi inte ser det hända snabbt. ኣምላኽ ኣይኮነን ደንጊ እዩ Det är inte Gud som är sen. ናትና ኣካይዳ እዩ ደንጊ እዩ Det är vår vandring som gör att det blir sent. ኣምላኽ እንተ ኢሉ ኮይኑ ማለት እዩ Om Gud ser någonting, det händer. ኣብ ህይወትና እዚ ንሪኦ ዘለና ግን ንዕኡ ዘምጽእ መንገዲ ስለ ዘይንሕዝ እዩ Och varför vi inte ser det i våra liv, det är för att vi följer inte den vägen som gör att vi kan få det in i våra liv. ትሕትና ናብቲ ዝተነገረልካ ተስፋ እያ ተቕጥበካ Ödmjukhet tar dig in till det hoppet som har blivit uttalat över dig. ትሕትና ነቲ ድሰማዕናዮ ትንቢት ከም ድፍጸም እያ ትገብሮ Ödmjukhet gör att den profetia som har talats ut över dig blir fullbordad. ትሕትና ናብቲ ዝተባሃለልና ከም ንቐርብ እያ ትገብረና Ödmjukhet gör att vi går ett steg närmare det som har proklamerats över våra liv. ትሕትና ዝጣዕመን ዝመቀረን ህይወት እያ ተምጸልና Och ödmjukhet producerar det underbara och goda livet. እግዚኣብሔር ምስ ትሑታት ጥራሕ ይሰርሕ Och Gud jobbar endast med de som är ödmjuka. ምስራሕ ክብለኩም ከለኹ ብሓቂ ትኽክለኛ ሕብረት ምስ ኣምላኽ ዘለዎ ስራሕ እንድሕር ትደልይኹምኩም ኣብ ህይወትኩም ምስ ትሑታት ኢኹም ምስ ኸይድ ኮይታ Och när jag menar arbeta, jag menar en intimitet med Gud som gör att man verkligen lever i hans vilja. Den kommer endast i ödmjukhet. ሉቃስ ምዕራፍ 4 ካብ ጥቕሲ 7 Om vi går till Lukas evangeliet kapitel 14, vers 7 till vers 11. ኦኬ ከምዚ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ ነቶም ናብ ምሳሕ እተፀውዑ ድማ ኣውራ መቐመጢ ከም ዝሓረዩ ምስ ረኣየ ምስላ መሰለሎም ከምዚ ኢሉ ሓደ ናብ መርዓ እንተ ዓደመካ ኣብቲ ኣውራ መቐመጢ ኣይትቀመጥ ካባኻ ዝኸብር ካልእ ፀዊዑ እንተኾነ እቲ ንዕኡ ንዓኻ ዝፀውዐ መጺኡ ነዛ ስፍራ እዚኣ ነዝሕደገሉ ክብለካ እሞ ሽዑኡ እና ሓፈርካ ናብ ታሕቲ መቐመጢ ክትወርድ ትጅምር ርእሱ ዘዕቢ ኩሉ ክዋረድ
اترؤسو زوارد كا كخبر يمو انت تعدمكا اتزعدمكا متيو عركي نابلا علي ديب مئنتي كبلكاسي كيدكا أبتحت سفرة تقمت شعوء أكدمي اتم مسخا زمسحو كلهم مقامت أخا كبرت كونن كاي. Och det är så här från vers 7. När han märkte hur gästerna valde ut de finaste platserna berättade han en liknelse för dem. När någon bjuder dig till bröllop, ta då inte den finaste platsen vid bordet. Kanske någon annan av gästerna är mer ansedd än du. I så fall kommer den som bjudit både dig och honom och säger till dig, ge honom din plats. Då får du skamsen ta din nedersta platsen. Nej, när du är bjuden, gå och sätt dig på den nedersta platsen. När värden kommer ska han då säga till dig, min vän, sätt dig högre upp. Då blir du hedrad inför alla de andra gästerna. Var och en som upphöjer sig själv ska bli förödmjukad. Men den som ödmjukar sig ska bli upphöjd. ريخون اتم بتحت الناس جمرو اسم موداتهم بعبيت يمزودو اتم بتحبيت جمرو دما موداتهم بحسرت يمزودو إدم دلو قيدا. Här ser vi det Guds menar är de som börjar sin väg i ödmjukhet kommer i slutändan bli upphöjda och hamna på hög plats. Men de som börjar sin start i livet med högmod, det blir ändå att de blir förödmjukade i slutet. بخبرت متان كنود كسع مجرشا لبنا أمرنا أندبتنا أبتحتنا نحلو. Så för att om vi ska kunna avsluta på höjden och vi ska gå framåt i våra liv, låt oss starta i ödmjukhet, i våra ord, i våra hjärtan, i våra inställningar i livet. سوم بلوزاتن كبراتن يخ. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.